Nej, det var inte mer irriterat. Oj. Nej. Nej. Vad gör du? Sten. Nej, jag säger. Jag gör inte sten, men jag använder sten. Lite för Vit sten. Ja. Flinta. Ja. Narcissistordius. Ja, du ska dö. Aj, mitt knä. Akta på det. Vem är du? Vad sa du inte döden? Det är en sak du inte vet. Det är bara endast den här kulan som kan stoppa dig att sova. Jaha. Fast det är skämt. Så. Jaha! Alltså det här blir äckligt. Stoppa. Du var där och jag var en ond människa som hade trollkors. Du var dum för mig också.